Hallå allihopa, det här blir en jättekortis och egentligen bara en uppmaning att se på ett annat program som är på ungefär 14 minuter. Men det handlar om Christine Anderson som intervjuas av Rebel News. Lägg länken till det. Det är så här att många bönder i Holland som bekant gjorde, de har ju startat ett uppror för att utmana nya regler om då kväve- och koldioxidutsläpp som införts av nuvarande premiärministern i Holland, Mark Rutte. Eller hur man uttalar Rutte. En bidragsgivare till World Economic Forum och Agenda 2030. Föga förvånande. Mr. Mark Rutte tog ingen direkt hänsyn till omfattande skador på jordbrukarnas leverne och produktion. Och även då bönder ifrån Tyskland och Italien har sympatiserat och ställt upp för att visa sitt stöd. Christine Andersen, ledamot av Europaparlamentet för Tyskland, eller Alternativ för Deutschland är partiet. Hon ger i den här intervjun då för Rebel News sin syn. Hon diskuterar även förändringar i Europa som kan komma att få väldigt stora konsekvenser i många länder runt om i världen. Hon blir intervjuad här av en fransk-kanadensiska som har en ganska lustig dialekt. Men det är inte svensktextat tyvärr. Men det är de här 14 minuterna, cirkus, är oerhört viktiga för att förstå vad World Economic Forum håller på med. Och deras program då, Young Global Leaders, varav Justin Trudeau leder ett 60-tal sådana som har gått den här kursen att förstöra världen i sitt eget parlament, ett 60-tal. Så i Sverige har vi ett dussin ungefär som har gått de här kurserna, inklusive Lena Hallengren som har varit på Bilderbergmöte. Men det är samma kålsupare allihopa. Det är globalisternas egna lobbyorganisationer med oerhört mycket förmögenheter bakom sig. Så titta på videon, jag lägger länken och läs den korta artikeln också som följer med. Tack för idag, så hörs vi i rutan igen. Så ska vi se om jag kan stoppa den här inspelningen. Så måste jag göra. Tack för att ni tittar och ge tack för de som stöttar min kanal och mitt idoga arbete att upplysa om saker och ting som är viktiga här i världen. Ha det bra, hej!